the beat, high tech, drop the beat, nigga. Yes, I still learn. Hej och välkomna till Louis recenserar, eller den här gången Louis spoilar saker. Och idag så är det internationella kvinnodagen och då tänkte jag göra en lista på mina topp 5 kvinnliga karaktärer i filmer. Så starka kvinnliga karaktärer som man kan se upp till både för vuxna och barn. Så jag börjar med de vuxna. Och på femte plats så har vi självklart Princess Leia, spelar utav Carrie Fisher. Och det är Star Wars vi pratar om. Och Princess Leia, hon är galaxens prinsessa. Hon är den som är med i motståndsrörelsen och bekämpar det onda imperiet. Och Leia har vi följt under, ja, jag har följt Leia under hela min uppväxt och har varit en förebild för mig. Så, som jag ser upp till. Och hon kämpar sagt för det goda och kämpar för andra. Och för mig är den självklart stark kvinnlig karaktär som jag vill ha med på den här listan. Och Carrie Fisher blev, hon blev alltid Princess Leia för oss. Må hon vila i fred. På fjärde plats, The Bride från Kill Bill, spelar utav Uma Thurman. Hon är en hänsynslös, brutal actionhjältinna som hon är på en hämndresa för att ha ihjäl de som försökte ha ihjäl henne, men hon överlevde. Och hon är målmedveten, hon är stark, hon är snabb, hon är smart och hon kan hantera vapen och sådana grejer. Och hon går an mot alla som kommer i hennes väg och gör sig av med alla för att nå sitt mål. Och hon är en stark actionhjältinna, ja, en mörk action kan man väl säga då, som hon har ihjäl mycket folk. Och Uma Thurman gjorde ett jättebra jobb och ja, det är en stark karaktär som jag... självklart, ha med på min lista. På tredje plats, Furiosa från Mad Max Fury Road. Spelare utav Charlize Theron, eller hur man uttalar hennes namn. Hon blev den karaktären som för mig tog över filmen. För det är ju ändå Mad Max-film, men det var hon som var den mest intressanta karaktären. En stark kvinnlig actionhjältinna. Hon vill hjälpa andra tjejer att från den förtryckta slaveriaktiga grejen, kan man väl säga, som finns i filmen och fly därifrån. Och under en lång action biljaktscen gör saker för att överleva och hjälpa tjejerna och sånt. Och hon blir en väldigt omtyckt karaktär som för mig som sagt tog över filmen. Och hon är stark, hon är dedikerad, hon kan slåss och hon håller sig själv i en fight mot vilken stor man som helst. Och ja, för mig är det bara Furiosa for the win. På andra plats, Sarah Connor, Terminator 1 och 2. En karaktär som har nog haft en av de största karaktärsutvecklingarna i film, tror jag. Sarah Connor är hon är en servitör som är lite inte så självsäker sig själv, har motgångar och grejer till att bli den största actionhjältinnan någonsin. Hon är mamman till John Connor som är motståndsrörelsens ledare sen i framtiden mot alla mördemaskiner och grejer. Och hon måste ju överleva, men som sagt, hon går från att vara en vanlig person som inte kan någonting om vapen och så grejer, från att bli i Terminator 2 då en stark kvinnlig karaktär med så här, med militär precision och kan hantera vapen och grejer och sköta sig själv och rädda hela dagen. På första plats har vi Ellen Ripley från Alien-filmerna och spelar utav Sigourney Weaver. Det är en karaktär som har funnits med länge. Den här karaktären, det är den som banade vägen för alla andra kvinnliga hjältinnor och sånt. Och hon är den största av dem alla, enligt min mening. Hon har medverkat i 4 stycken filmer i Alien-filmer då. Och Ripley är en karaktär som gav oss repliken som "Get away from her, you bitch!" med de stora maskinerna. Ja, ni vet vad jag menar. Och hon är stark, hon är modig, hon är inte rädd och hon tar i, eller hon blir rädd så, men hon är inte rädd att ta i när det behövs och hon utvecklas och blir Ellen Ripley som vi alla känner till och älskar. Så självklart kommer hon vara på första plats och Sigourney Weaver kommer alltid vara Ripley för mig. Sen har jag 2 stycken extra som är värda att nominera. Vi har Gina David som är i filmen The Long Kiss Goodnight. Som är en vanlig karaktär, kvinna så, som har minnesförlust och sagt. Där börjar upptäcka saker om sig själv som hon inte visste om då. Och blir i slutändan då en riktig såhär badass actionhjältinna. Så den, Gina Davids, Long Kiss Goodnight.
Och sen så har jag Rey från Star Wars The Force Awakens, spelas ut av Ridley, Daisy Ridley. Hon är en energisk ung tjej som, ja, som är huvudrollen i filmen. Och vill mer än vad hon kan. Hon sitter fast på den här planeten och hon tar tag i saker. Alltså hon hela tiden är driven av att göra mer, fly därifrån, utforska saker då, och lära sig mer och mer och mer. Hon energisk och det syns, och jag tycker också att det är en bra kvinnlig karaktär. Och då kommer min topp 5-lista för, ja, för kidsen. Så jag har egna barn och det finns många som har barn också, men det finns också kvinnliga karaktärer för barn. Och på femte plats är en väldigt personlig plats för mig då, men i alla fall, det är Raven från Teen Titans, eller Teen Titans Go, vilket man nu ser, men det är en superhjälte från DC Comics, och hon är den lilla tysta karaktären som är från en annan dimension. Hon har en cap och grejer och svävar och sånt, och hon säger saker när hon vill. Hon är rätt så tystlåten, men när hon väl säger saker och saker, då är det väldigt roligt, och hon är väldigt kraftfull, och hon är rolig, hon är smart, och hon är en annorlunda karaktär som många kanske kan känna igen sig i, att man ibland vill vara för sig själv och lite tystlåten så, och säger bara saker när man vill. Och jag tycker om Raven, mina barn tycker om Raven, och hon är en, ja, självklart femte plats för mig. På fjärde plats har jag Riley från Insidan Ut. Det jag tycker om med den här karaktären är att det är inte själva karaktären, men det är hennes känslor som är karaktärer. Ni som har sett filmen vet vad jag menar. För hennes karaktärer som är mest drivande i filmen, det är två kvinnliga karaktärer. Det är sorg och glädje. Och den här filmen lär oss att visa oss vuxna och barn att det är okej att vara ledsen, att visa sina känslor och grejer. Att man behöver inte alltid vara den glada tjejen eller pojken så, eller vuxen, vad som helst. Man behöver inte alltid vara den glada personen som alla förväntar sig att man ska vara. Det är okej att vara ledsen. Och denna filmen hanterar det på ett så bra sätt och genialt sätt och grafiskt sätt, och att det är en film som verkligen berör på djupet, och de här kvinnliga karaktärerna gör det så bra, och det är de som driver hela handlingen framåt för att hjälpa riktiga karaktären Jenny då, eller Riley. Och för mig är det två stycken starka kvinnliga karaktärer som självklart har en plats på min lista. På tredje plats har jag en ganska ny film. Den heter Moana, och huvudkaraktären heter Moana, och hon är den där lilla utvalda tjejen som bor på en ö. Hon vill mer, hon vill göra saker, men det får hon säga till henne, du får inte göra det här, nej det är förbjudet, det går inte, du kan inte. Och hon är modig och energisk, och som sagt, hon vill göra saker. Och det är en ung tjej som många kan identifiera sig med, för när folk säger du klarar inte av det där eller så, du får inte, då ger det en kraft att jo, jag ska visa dem fel, jag ska motvisa alla att jag kan göra detta. Och det är så hon gör i den här filmen. Hon tar sig från sin ö och ut i vida världen och utforskar grejer, och ja, räddar hela dagen. Och det är en självklar plats på min lista. På andra plats har jag Chihiro från filmen Spirited Away, en animerad film som är väldigt, väldigt bra. Detta är en liten orolig tjej som hamnar i en främmande miljö med massa andar och grejer, så en andevärld, och hennes föräldrar blir förvandlade till grisar och folk, alltså andar och sånt där efter henne, för hon är fortfarande människa, hur som helst. Hon är en karaktär som är rädd och fast ändå modig, men hon gör det hon behöver göra för att rädda hela dagen då. Hon har stort hjärta, hon har stor vilja, och hon vill hjälpa folk, hon vill hjälpa sina föräldrar, hon är inte rädd för att arbeta hårt trots att hon är rädd och grejer. Och för henne, det handlar om att övervinna sina rädslor och att utvecklas från att vara den lilla rädda tjejen till att utvecklas så och bli den modiga tjejen som verkligen gör allting för att rädda hela dagen. Och det handlar om att inte ge upp, bara fortsätta med det man behöver göra och vill göra så, och övervinna sina rädslor. Och därför är Chihiro på en andra plats. På första plats har vi självklart världens starkaste tjej, Pippi Långstrump. Pippi Långstrump, som sagt, är världens starkaste tjej. Hon är självständig, hon bor i ett eget hus och har en apa och en häst, och hon kan lyfta hästen, och så har hon massa guldpengar. Pippi, hon är en snäll och generös person som ställer upp för alla andra och sina vänner så. När folk hamnar i trubbel så går hon in och hjälper till. Och hon vill ha rättvisa, och hon gör bra saker. Och det jag gillar med Pippi är att
Hon struntar i den vuxna världen. Hon struntar i att vuxen, du måste göra så här med Pippi. Så kan du inte bo. Jo, det kan jag visst. Hon gör det på sitt sätt, på sitt race. Hon är barn och hon fortsätter vara barn. Och hon har kul samtidigt som hon gör det. Pippi är världens starkaste tjej. En stark, ung, kvinnlig karaktär som är en bra förebild. Två extra nomineringar. Det är Ronja Rövardotter och Elsa från Frost. Två stycken karaktärer. Två stycken kvinnliga karaktärer som man kan se upp till, som är bra. Så många tycker om dem, även jag. Och det är de som jag hade med. Och det var det jag hade för den här gången. Tack för att ni har kollat och ha en bra dag. Hej då!